Kraftstationen Vemork vid Rujkan i Telemark är platsen för en av de mest dramatiska sabotageaktionerna av motståndsrörelsen i Norge under andra världskriget. Tyskarna tog över anläggningen för att komma över produktionen av tungvatten, något som behövdes i Tredje rikets försök att bygga en atombomb. Men en grupp motståndsmän skulle sätta stopp för de planerna. Ja, det var alltså här som de norska sabotörerna en kall februari-natt 1943 klippte upp låset och tog sig in för att spränga tungvattencisternerna på Vemorks kraftverk. Idag är den gamla kraftstationen ett museum. Här får besökarna lära sig om de dramatiska försöken att hindra tyskarna från att komma över tungvattnet och de modiga motståndsmän som utförde de livsfarliga uppdragen. Hydrogenfabriken där cisternerna med tungvatten fanns i källaren revs på 70-talet, men på museet får man se snarlika vattencisterner. Det planeras också för en utgrävning av den historiska tungvattenkällaren som var själva målet för aktionen och göra den till en del av världsarvsutställningen vid Vemork. Men sabotaget 1943 var inte slutet på kampen om tungvattnet. Järnvägen i Rujkan och Tinnsjöfärjan skulle spela en central roll i det sista kapitlet. Tyskarna hade fått igång produktionen igen efter sabotaget, men efter allierade bombangrepp mot fabriken bestämdes 1944 att utrustningen skulle flyttas till Tyskland. Den lastades ombord på ett tåg och den första delen av transporten skulle ske med färja över sjön. För att stoppa transporten sprängde motståndsrörelsen färjan som gick till botten och tog med sig 14 civila i djupet. Därmed var det slut på historien om tungvattnet.